Och hur mår ni? Friska? Jättebra. Toppen. Ja. Inga skador? Nej. Ingen sån här? Oh. Men du! Får vi se? Jag är jordstor. Vad hände med min kropp? Alltså, det var där 2 dagar sedan. Men sen, aj, åh. Försvann den blåmärken. Kommer du ihåg blåmärken? Men vet du, det är faktiskt så att alla som är i Let's Dance nu har blåmärken överallt. Det är inget konstigt. Men alltså det där? Ja. Ja, men det är jordsnurr. Vad är en jordsnurr? Det är att hon faller utåt och sen gör en sådär. Du kastar 360 ner mig på golvet? Plus 180 på golvet. Men han lyfter upp mig igen? Ja. Som den gentleman han är. Ja, exakt. Ja. Men betyder det där att man har trillat ner eller blir det av en jordsnurr? Men det betyder att hon har träffat golvet lite fel ställe. Det är en liten del av träningen, men nu landar hon på rumpan och så är det bättre. Han brukar säga att jag är ganska modig, för när det gäller de här lyften och grejerna så kastar jag mig så bara. Innan han ens har förklarat färdigt, och då händer sånt där ibland.